Lars Holm heter jag, grundare av Gotlands gummifabrik som ligger på södra delen av Gotland i Hemse. Företaget har funnits i snart 30 år. Vi har ungefär 30 anställda och vi jobbar med formgjutna gummiartiklar och även tillverkning av formverktyg. Ja, för att nämna några av våra större kunder så kan vi nämna Scania, Volvo, ABB bland annat. Och vi har även många utländska kunder. Hej, Lo Jägrup heter jag. Jag är ny vd och försäljningschef för Gotlands gummifabrik. Och det jag tänkte presentera idag är att vi är nyligen certifierade för medicinteknik. Det innebär att vi har en standard som heter 13485 och möjliggör för oss att arbeta med de kundkraven som är exklusiva för de här produkterna. Inom medicinteknik så jobbar vi framförallt med polymeriska material då, som silikon exempelvis. Då. Och vi har ju många olika produkter för många olika användningsområden inom det medicinska området. Bland annat så har vi ju tagit fram en ny kylmössa för hjälp inom cancerbehandling. Mitt namn är Kwame Ajay, verktygsmakare, konstruktör, produktutvecklare. Vi har egen formverkstad som gör att du som kund har fördelarna att ha en leverantör som både tillverkar dina former och pressar dina gummidetaljer under samma tag. Vi har skickliga konstruktörer som kan även hjälpa dig med olika lösningar på problem, konstruktionsproblem.